Men svensk välfärd måste gå till de som behöver den som mest. Den ska inte kunna användas som en bankautomat för kriminella upplägg och för människor som fuskar och fifflar. Och därför så presenterar vi idag ett batteri av åtgärder för att sätta stopp på välfärdsbrottsligheten. Idag sker ju utbetalningar från myndigheter som Arbetsförmedlingen, Skatteverket, Försäkringskassan och kommunerna. Vad är det de misslyckas med som den här nya myndigheten som ni då vill inrätta kommer kunna göra annorlunda? Så som det fungerar idag så kan en enskild medborgare få utbetalningar ifrån kommunen, ifrån Försäkringskassan, ifrån Arbetsförmedlingen, ifrån Pensionsmyndigheten. Utbetalningarna kan komma ifrån väldigt många olika håll. Vi vill nu se till att man får en myndighet och på så vis så blir det mycket lättare att kunna se om en enskild medborgare får orimligt höga utbetalningsnivåer samlat. Det är möjligt att strama åt, men det kan ju också vara en indikation på att någon typ av felaktighet har skett, att man har fuskat eller som vi har fått flera rapporter kring att det faktiskt finns ett kriminellt upplägg som gör att man tar del av de här utbetalningarna. Det blir lättare att göra, men en utbetalande myndighet istället för många olika där man kan gömma sig.